semester. Vi ska åka till New York. Och här står vi utanför kontoret. Nu åker vi. Vilken grej. Det känns jättekonstigt. Vi är superbruna för att vi har en spraytan. Vi är så taggade. Snart kommer Uben och då ska vi åka till Arlanda Express. Och sen med flyget till Nevan, New York. Vi ska få hänga med på hela resan, hade jag tänkt. We're on our way. Men det är ju lite taggat. Jag har precis ätit en macka från You and the Juice. Det är grejen i. Lampåse. Och en tutti-frutti. Och daimchoklad. Oh my god. Jag har ju lite halvpanik för att min kamera kommer ju dö, så jag kommer vara tvungen att köpa en ny laddning. Det är första vi gör. Det borde göra sådana här prov hur de här skakar. Puss, puss. Precis anlänt till vårt hotell. Jag har tagit mig en liten dusch. Och så här ser det ut. Vi bor på Arlo Hotel i Soho. Vi blev uppgraderade. Wow, tänkte vi. Blev dock. Alltså det är ju verkligen så här världens minsta hotellrum. Jag ska visa hur imorgon när det är lite ljust. Men en magisk säng och en magisk utsikt som ni inte ser. Och nu ska vi hoppa i här och sova. För klockan är 1 på natten. Vi är i New York. Hello. Good morning everyone. Look at me. Vi har faktiskt ganska varmt. Så jag har ingen jacka på mig idag. Idag ska det bli typ 28 grader. Och nu ska vi gå till Butcher's Daughter och käka frukost. Nu backar vi lite. Skitsnygg, vilken jävla lady. Jag känner lite sommar. Vilken sommarvibe du ger av dig. Alla kollar i snett i New York. Ja. De tycker man är helt störd som har på sig här lite kläder. Men vi tänker på bilderna. Nej, men det är faktiskt ganska varmt tycker jag. Jag tycker att det är de som går runt med vinterjackor. Det är väldigt mycket onödigt. Ja. Vi är ju bra att käka. Sen sa vi precis att vi var väldigt taggade på att bli lite lulliga efter lunch. Lulliga? Lite salongs? Lite salongs, precis. Vi dricker lite rosé i solen. Kanske på en rooftopbar, eller vad säger du? Vi sa också att vi ska gå till... vad heter det nu igen? Det jag sa. Vadå? Wall Street. Wall Street, ja. Vilken jävla turist. Ska koden ta då? Så ska vi bara vara jätteuppklädda. Och så ska alla se oss. Alla snygga. Vi ska alltså helt enkelt dragga på snygga kostymkillar. Det är det vi ska göra. Nej, men skämt att säga då. Snygga rika. Rika behöver de absolut inte vara. Men snygga med kostym. Smarta. Ja, nu kan vi gå. Och det brukar jag gå hand i hand. Njuter du nu gumman? Så gott. Look up. Your city's built on marble floors. Neon lights in the falling snow. Those nights back in Tokyo. Mina fötter gör så ont när jag är klara. Så den här trafiken är helt otrolig.
Men vi ska inte klaga, för vi får bo här i värmen. Helt magiskt. Alltså man går runt här i klänning, klockan är 6-7 på kvällen. Och det är så varmt och skönt. Det är så jäkla varmt. Oh, så magiskt. Helt magiskt, och så går fint ljus. Vi måste kolla där. Lördag och vi är ganska pigga, alltså oförskämt pigga för att ha varit ute till klockan 5, kanske somnade 5:30. Vi var runt på lite olika ställen. Först var vi på Vandal, Tao Downtown och sen One Oak. Det sjuka var ju dock att vi sov bort middagen. Vi skulle ta en powernap vid typ klockan 7 eller 6, och sen vaknade vi upp vid 11:30 på natten. Alltså jag var helt förstörd, mina ögon var helt rödsprängda. Jag fattar verkligen inte hur vi vände om för att orka gå ut. Men det gjorde vi. Och idag är det strålande sol, klockan är väl, vad är det? Klockan är ganska mycket nu, 10 i 12. 10 i 12, okej, okay, nu måste vi verkligen. Jag är fett stressad för att vi måste gå. Nu sticker vi faktiskt. Nu ska vi äta brunch. Mums. Nej, sen ska vi gå på brunch. Så vi ska äta frukost, sen gå på brunch. Frukost, sen love och brunch, sen party brunch. Och då ska vi dansa och vi ska dricka. Farliga är vi. Hallå där. Hur mår vi? Det är dagens första kaffe. Du ser inte bakis ut. Du ser jättefräsch ut. Till skillnad från vissa andra. Sorry. Thank you. You're welcome. Åh, det kan vara gott! Fan vad coolt det här stället. Det är väldigt spontan shopping. Solglasögon, ett par kostymbyxor. Dröm. Nu tänkte vi gå ner på vattnet lite och dricka en lemonad. Och sedan ska vi på dagsfest. Day party. Day number two. Man ska beskriva det här vädret. Så är det liksom vindar som doftar blommor. Det är lite så. Ja, faktiskt. Saker har hänt. Vi bangade faktiskt Lavo-branschen för att vi ville vara ute i solen. Eftersom Lavo är en inomhusklubb. Och imorgon kommer det regna, så vi ville sitta i solen. Så vackert här. Det här ligger nedanför vårt. Vi kan ju gå på brunch imorgon om vi ångrar oss. Det finns ju sådana brunch imorgon också. Ja. Det finns branschen lite här och var. Men det här var ju så härligt. Det här är magiskt. Det är över 25 grader. Vad ska vi göra nu då? Borde äta någonting. Jag vet vad jag vill ha. Jag vill ha en sån här pizza slice man bara köper enkelt. Ja, det kan vi göra. Asgott. Det är perfekt. Och sen ska vi till rooftop bar. Ja, boom boom room tror jag vi ska till. Ja. Sen så ska vi äta middag på Tao Downtown. Där vi var igår och festade. Och sen? Sen ska vi till, vad heter det? McQueen. Ja, vi ska till en klubb. Så det blir rikskul, som vi brukar säga. Så vi ser i Göteborg. Här är vi igen. Idag är det jävligt kallt faktiskt. Sjukligt kallt faktiskt.
Nu är vi på Times Square, vilket vi var tvungna att ta med Klara till. Ja, så skulle få se allting. Nu ska vi gå hit. Oh, alltså ingenting blir riktigt som vi har tänkt här i New York, känner jag. För att igår på Town när vi var på middag så blev jag ish magsjuk, vilket var mindre härligt, kan jag säga. Inte från Town, kan du? Inte från Town, utan från något annat, jag vet inte vad det var. Och sedan så åkte vi bara till hotellet och somnade och jag mått piss hela natten. Men nu börjar jag äntligen må lite bättre. Vi har varit ute på stan idag och bara typ koppat lite. Tagit det ganska lugnt. Nu ska vi snart till hotellet igen för att fixa i ordning oss. Och sedan ska vi till La Esquina för middag. Och imorgon åker vi hem. Vilket är fett tråkigt. Vi båda är ledsna. Pigga och fräscha vi är nu. Efter 4 dagar i New York. Det här måste ni se. Så här man sparar in på pengarna. Kostar den 60 kronor. Så kostar den 60 kronor när jag skulle vara sparsam här och ta nudlar. Fan vad äckligt det ser ut. Just det, min kamera har ju dött också. Det har ju varit ett problem den här resan eftersom jag inte har kunnat ladda upp någonting. Eftersom att jag vet att min kamera snart kommer dö. Och det blev aldrig att jag köpte en ny laddare som jag skulle göra. Vilket kanske har gjort att den här vloggen inte blev så bra som jag hade tänkt mig. Men det återstår att se. Nu har jag en sjuk värmebölja här, känner jag. Vi sitter och väntar på att planet snart ska ta oss hem till Stockholm igen. Vilket jag längtar lite efter. Men det ska bli lite mysigt att sitta på ett plan nu och dricka lite rödvin och kolla film. Jag ska sitta längst in. Nej. Det är min tur. Jag gick med på att gå ut med Klara igår. Hon hade övertalade mig i typ 5 timmar, så vi gick ut och festade. Och i utbyte skulle hon följa med mig till Brooklyn Bridge idag och ta hur mycket bilder jag än ville. Men vi gick aldrig till Brooklyn Bridge, så jag känner att jag får använda den här nu. Fan att jag inte sa det igår. Men det utbyte. Det hade jag kunnat säga igår. Det hade jag ju gått med på. Men nu kan du gå med på det för att vara snäll. Nej. Va? Jag ser så sliten ut.